Jag heter Minette Rosén och är råkaffespecialist på Swegas. Följ med mig till Uganda där jag hittade unika kaffebönor till årets sommarkaffe. Revenso är ett område som är magiskt vackert och ligger ensligt beläget på gränsen till Kongo. Vägarna är svåra och har tagit en timme att köra 100 meter. Här växer kaffet på sluttningarna på över 2000 meters höjd. Klimatet och jorden här uppe på bergen ger kaffet en spännande smak. Jag tror att många kommer uppskatta denna unika karaktär och jag hoppas att många, liksom jag, längtar till sommaren.